Så där, jag hade ingen minne kvar på kameran. Men så här ser den ut. Och jag läste på om alla blommor går, för jag bara plockade på mig. Ja, den här såg fin ut, den här såg fin ut, den här såg fin ut. Men det här, den här ska ju tydligen klättra upp till 2 meter. Så då tänkte jag att då ska jag ha den här på balkongen istället. Jag tänker att, tänk om man får den att klättra på bambun. Alltså hur snyggt. Så jäkla snyggt. Ja. Jag tror det blir bra. Så nu ska jag sätta igång och odla lite. Jag behöll en påse med de här rödbruna till mig själv som jag ska testa. Och sen den där som jag ska på balkongen. Sen den här. Den skulle vara så låg till skillnad mot de andra. Så jag tänkte att då testar jag och planterar den hemma. Jag har gjort ordning lite utav jorden från förra året. Bara liksom tagit bort de mesta rötterna och bara fixat till den. Så den fyller jag upp mest i botten. Sen fyller jag på med ny jord. Snälla, vad är det här för skönt väder? Jag vet inte om det syns. Det är typ... kommer som små hagel. Kolla här. Det är skönt när solen kommer fram. Dugga lite. Så det luktar typ så här. Sommar. Nej. Luktar om dig också? Du har sprayat någonting i håret. Ja, men förlåt. Jag vill att min hår ska nötta gap. Okej.
God morgon, fredag. Vi ska snart åka iväg, träffa mina syskon och fira påsk. Men först så ska jag göra en kålpudding. Där har vi kålen. Vi ska alla fixa varsin maträtt. Så då får man ställa sig 7 på morgonen och göra kålpudding. Så ska vi bara packa ihop oss och så drar vi. Inte illa. Okej, sluta filma nu och så spolar vi fram. Vad sa du? Om du slutar filma nu och så spolar vi fram. Jag ska Hampus göra. Okay.
Okej, nu är vi... Oj, jäklar vad klart. Nu är vi ute på landet. Och vi ska ha lite påskäggsjakt. Ändå måste syns där. För kidsen. Och nu är det så här att jag och mamma har gjort en hemlig plan. Hon ska komma hit och vara utklädd till påskgumma eller påskkärring. Och så ska hon gömma sig här i smedjan. Ingen vet om det här förutom jag och Alma. Och den här smedjan, den är ganska lite creepy. Så här ser den ut. Det ligger liksom gamla fårhuven och ja, lite allt möjligt. Är du beredd? Acting mode on. Ja, precis. Nu hoppas vi att det blir fullt med blommor här i sommar.